Du är känd för dina kriminalromaner, men det är inte lika uppmärksammat att Leif faktiskt också har en skådespelarkarriär bakom sig. Här har ni den. Ursäkta, men ni sitter vid vårt bord. Alltså 6714. Hur vore det om ni gamlingar drog tillbaka till hemmet? De har gammeltjosan på virven också. Du, om du gör så där igen så kommer jag att slå dig med käppen. Oh, vad rädd jag blev. Ja, vad säger du om det där? Ja, det var en annan Holt. Ja, det var Jan och jag. Vi brukar ibland delta i våra egna produkter. Mest för att få lite koll på hur det gick till på verkstadsgolvet. Och det var väldigt frustrerande när de var tvungna att göra så där 20 omtagningar. Beroende på att vi, vilket ju framgår också, att vi var gediget usla skådisar båda. Va? Men det var ett sätt att förstå. Jag använde det som ett sätt att försöka begripa de svårigheter som en skådespelare ska råka ut för när de ska dramatisera någonting som jag har skrivit. Ja, ja, det var lite research alltså. Du, ja, ja, det var ett sätt att prova på deras verklighet. Men det avsatte inga spår, jag fick inga guldbaggar och sådär. Men jag är lite nyfiken ändå. Skrev du den här repliken själv? Ja, jag tror det var Jan som hade skrivit just det där faktiskt. Och tanken var att vi sitter på sådana här ungdomshaken och lite flottare ställe och dricker förskräckligt dyra viner. Ja. Och det hände väl i verkligheten också faktiskt. Ja, för den som inte kände igen honom så är det alltså Jan Gio som ja, satt där, som ja, var din motspelare. Ja, nog känner man väl igen Jan. Han var lite yngre då, men det är ju säkert 25 år sedan det här gjordes. Ja.